Lars Lerin. Du kommer, alltså, Lasse, du kommer inte undan. Det gör du inte. Ett litet snack kör vi. Ja. Ja, så här är det. Jag träffade dig på röda mattan. Det var liksom så här, jag kommer inte vinna. Det går inte. Två kristaller på en och samma kväll. Mm. Det är falsk blygsamhet, vet du. Ja. Men det funkade. Ja, det var konstigt. Men nu tror jag vi åker hem i alla fall. Ja, det är så. För nu vill du inte vinna någon mer, så du bara sticker hem nu. Nu tar vi, ska ha lite grann breaking news också innan vi åker hem då. Sen ska vi till vår nanny och lilla pojken då på hotellrummet. Ja. Så att, ja. Nej, men det... Och nu jag ska göra en plats till. Ja, vart ska du ställa den andra kristallen? Jag vet inte, jag kommer hem och ska leta en plats här. Ja. Eller kanske i mitt rum, eller kanske gå av till Rafael, min lilla son. Ja. De flesta får liksom teddybjörnar av sina föräldrar, men ja, en kristall är ju lika bra typ. Stort grattis, alltså verkligen. Två kristaller till vänligen Lars Lerin. Wow. Ja, och Rafael, alltså den lilla sonen, kommer kanske att få leka lite med den andra kristallen. Vet du vad jag fick av mina föräldrar när jag var en liten pöjk? En örfil. Och en kristall.